skäms inte för att du lovar. Nej, vi måste ha själv. Vilket hur har du med sillen i landet? I den här familjen har bokat allt gång före sängen. Ja, om nu alla har någonting i glasen så skålar vi för sommaren. Skål! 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 Skål. Den dödande huggen föll under jubel. Skär av halsen från höger till vänster. Ingrid! Vad fan skulle jag här och göra? Jag mår illa när jag ser dina elever här. Det är precis som första sommaren. Då har vi inte kommit en bit längre. Nej, jag vet att det är mitt fel! Och barnen? Jag har redan sagt det att det finns inte längre några barn i världen. De föds förgiftade och förstörda. Övergivna och ångesthotade. Med nyckeln kring halsen och gänget som väntar. Man får varken ömhet eller motstånd, varken kärlek eller fasthet. Hur ska de någonsin kunna bli någon när de hela tiden behandlas som ingen?